Ja, just det, hon filmar sig här själv. Här är... Nej, nej, jag filmar er. Okej. Så nu är vi... Ja, det här är Brasse-gänget som levererade en rapport om Frescoboll idag. Frescoboll, nya heta. Frescoboll, Backe ska ju utmana mig i Frescoboll. Det är allvarligt. Ja. Vi behöver tre domare för det. Ja, men jag vet vad, kan du reglerna? Men jag kan vara enväldig domare. För alla tre... Ja, jag tar allt. Ta det i början på juli. Okej, i början på juli så ska det bli en Frescoboll-match med mig och Backe i alla fall. Lund är ju vår domare i för sig. Kanske. Ja. Kanske. Va? Nej, jag har sagt att jag lirar inte. Åsa, du kablades ut i sändningen då. Ja, det var jätteroligt att du slängde ut mig så där bara. Ja. Fint spontant. Hur var maten? Den var bra här. Ja. Var det bra? Kypsin tyckte det var lite för starkt för att hålla pepparkorn i vägen. Han svettas igen. Ja, han tyckte det var för starkt. Det säger allt om kypsin. Han la ju av med sport för ett tag sedan, så att... Fick han där sagt. Nu är det hårda ord. Martin Fuxin som är våran eminenta fotograf här på plats. Alltså, Backe, hur var din middag? Ja, jag måste säga att köttet är fenomenalt. Det är nästan i klass med New York. Vad ska jag säga om min kyckling då? Man kan säga att det var vinindränkt. Tack vare eller på grund av att Lund... Nej, det var inte den. Han är full efter en bira här, vet du. Den var det. Jag ställde ifrån så här i vanliga gången. Jag fick i alla fall ett vinglas som... Ja. Som helt enkelt föll på min kyckling. Så att jag har fått lite vinindränkt. Lite kokovän. Ja. Lund ordnade en kokovän åt mig helt enkelt. Ja, jag vill ändå säga. Kan inte någon en kokovän? Nu säger vi buon noche. Kan du säga kokovän? Buon noche, buon noche. Todo bem, buon noche, buon noche, buon noche. Beijo. Beijo, beijo. Tchau, tchau. Tchau, tchau.